Sverige. Hon har placering 5 inför det här åket. Och ja, hon skakar till musik från filmen om Snövit och de sju dvärgarna. Och jublet stiger när hon åker ut, drar lite i musklerna och ställer sig i startposition. Må du klara dig väl nu, Joshi Helgesson. Joshi ska göra ett hopp som Victoria inte kan göra på sitt program, och det är trippelots. Den kommer här. Här har du nyckeln. Trippelots! Du betalar! Hon har fått vänta länge nu. 40 minuter. Det har gått väldigt snyggt här. Kan man göra trippelögel. Här gäller det att inte vara för tveksam. Tvingas kliva ur lite, men står på benen i alla fall. Sverige tre platser nästa år. Att hon klarade av sitt program så bra. Publiken står upp här och jublar, och alla damerna
i finalen har åkt nu och Victoria sitter i green room och är strålande glad också. Per, vad säger mamma Kristina? Vad sa du? Jättebra, du får prata med henne. Jättebra, du får prata med Joshi själv. Ja, vilken lättnad det måste vara ändå. Mamma, hon kan väl inte prata nu. Hon måste gå ta hand om Joshi på Kiss and Cry-bänken när de kommer ut. Hon slet bra här, Joshi. Det var inte så bra som hon kan. Men samtidigt så hon gav inte upp. Hon gjorde sina hopp som hon skulle. Och hon har utvecklats något enormt vad gäller just den här biten. Att verkligen åka till musiken och verkligen har fart hela vägen inom programmet och hon är underbar på isen med sin utstrålning och charm. Här är Trippelots som var en av höjdpunkterna i programmet och det ska bli så intressant att se här hur långt det kan räcka. Om hon kan slå Victoria och om det blir hon som blir historisk eller vem det nu blir. Ja men precis, det är ju väldigt spännande. Det är ju Joshi som har det svenska rekordet. Hade jag precis, förlåt. Det slogs ju alldeles nyss av Victoria. Och, men det är också spännande här att se, är det bara Victoria det handlar om eller handlar det om fransyskan också där? 156-47 har ju MIT. Jag tror att Joshi, det handlar om Joshi mot Vicky här nu. Joshi mot Vicky, okej. Då släpper vi fransyskan och ser vem av de här systrarna som är så goda vänner utanför isen och som ändå tävlar mot varandra på isen. Vem av dem som kniper fjärdeplatsen, denna historiska plats som det blir faktiskt. 1932 var Vivian Hultén trea på EM och sen dess har vi som bäst en femteplats. Och det är också så att, som sagt, är det så att deras sammanlagda placering är mindre än 13, Joshi och Vicky, då får vi tre platser nästa år. Och jag kan inte tänka mig att hon ska åka ner till nionde plats här, utan nej, det kommer nog bli så. Jätteroligt. Och det var väldigt härligt att se att hon inte gav upp, utan hon gjorde alla sina piruetter ordentligt. Hon har fått nivå 4 på dem, hon har ju fått nivå 3 på stegen. Och vilken härlig inramning det blev också. Alla de tre svenska åkarna här tycker jag har gjort fantastiskt fint ifrån sig med tanke på den press det ändå innebär att åka på hemmaplan. Ja, kära värld, vilken press de har haft på sig. Victoria Helgesson satte alltså alldeles nyss nytt svensk rekord med 166-39. Det är det vi ska se om Joshi kommer över eller under. 166-39. Jag själv se slow motion bilderna på sig och bedöma sitt åk. Tack för kaffet, säger hon. Konstnärligt är ju Victoria lite mer mogen i stilen, men det här är väldigt charmigt och väldigt energiskt och härligt. Här kommer alldeles strax hennes poäng. 166-39, kom ihåg det. Det är Victorias poäng från tävlingen här alldeles nyss. Och nu säger snart spiken your marks please. 169-07. Nej men hon slår det. Det är fantastiskt. Det blir alltså Joshi Helgesson som blir fyra i den här tävlingen. Victorias stora syster blir femma. Hörrni, vi ska lämna till reklamen. Vi ska få intervjuer och allt möjligt annat alldeles direkt efter det. Vi är strax tillbaka. Sändningen presenteras